kommit till en punkt i livet när man måste välja. Ska jag hjälpa till? Eller gå undan? Rädda oss! Här i Metroboy bor jag, Gina, med min pappa Harry och så Liz. Min riktiga mamma, Victoria, dog. Hon och hennes lärare byggde på en subatomgenerator som skulle skapa gratis energi åt jordens befolkning. Men efter mammas död blev läraren Dr. Dominator galen. Han började bygga en ny, livsfarlig maskin som han tänker använda för att ta makten över alla i Metroboy. Stoppa Dr. Dominator! Nu finns det bara en som kan stoppa honom. Dr. Dominator! Det är jag. Energina.